Tjena, det är Gustav här och välkommen till Survival Games Map 1. Vi ser detta där. Jag är i lag med henne och Hobbitoad 3, men jag kan inte se han, så jag måste hålla ihop med min grupp. Och det laggar så mycket. Och jag ränder en video. Nej. Hej då. Så. Vi har startat. Du skämtar. In the lab. Okej, vad är mitt lag? Det är detta så. Jag följer med detta. Det är bra det att vara med i livet. Allting är typ utmanat här. Men vad är Hobbit? Hole. 3. Lag! Snälla! Stettas! Au! Jag springer! Jag sticker! Snälla! Dö så här. Jag hör fotsteg. Nej, jag fastnar. Jag vill inte fastna. Yes! Åh, du lyckliga mig. Åh, yes! Yes! Någon dog där och... Åh. Kanske jag inte borde springa. Har jag någon efter mig? Just det ska ju finnas en kista i vattnet. Har jag fan. Säg inte att någon är här. Åh, du lyckliga mig. Jag har ett vapen. Alltså, det är inte direkt ett vapen, men jag kan skaffa fisk. Gör det så bra. Kanske inte borde fiska här, men jag behöver mat. Jag ska kunna överleva. Jag ska liksom... någon kommer. Någon kommer. Hoppas jag tar ett svar. Okej, jag vill gärna sprinta ifrån folk, men... Alltså, jag är jättebra med att sprinta, men det får jag inte. Och det är dettas! Så bra. Någonting svalat. Okej, aj. Hon är liten. Åh, nej, jag kan inte. Nej. Åh. Det är alltid så här, Hunger Games. Ingen tror på någon. Hon är efter mig. Åh. Okej. Jag
skulle vilja ha lite epic musik i bakgrunden. Hon kommer. Nej, jag fäller. Jag är fast. Tusan. Åh. Död. Död. Jag är död. Jag är död. Var är hon? Blanko. Snälla. Låt mig vara. Blanko. Jag behöver mat. Jag vill inte fighta med någon. Kista, men mat behöver jag. Vi gärna ett svärd. Så, lite mer mat. Jättebra. Dö. Jag råkar inte så mycket gräs. Gå inte i lavan, gå inte. Så rätt över kan gå väldigt bra. Eller så sa jag det för sent. Och en grej, det är jättebra. Så står du ute på kanten där. Ja, här är den här. Det ska finnas en kista här inne, det vet jag. Säger jag, de är asuckliga på Hunger Games. Så bytte jag inte bort detta slivet. Hon vill jag inte fäta, hon vill göra koll. Ser jag någon kista här? Nej. Hoppas att ingen har varit här. I så fall har de mat för... Du är tokig, gris. Nu vill jag äta. Aha. Bra, det är lite bra med kök. Nu sitter jag lite på sig. Så, där ja. Bra. Sprinta. Kista här. Du. Ja, just det, jag har ju. Lala. Kistor. Åh, vad dåligt. Jag behöver kistor. Samt använder jag lite mer. Jag behöver svärd. Något riktigt bra vapen. Det är 11 kvar. Jag verkar klara mig asbra. Alltså, att jag inte dör och så. Men... Aldrig överlevt så här länge. Lite skadligt.
tycker jag i alla fall. Hopp. Jag hade ett lag som inte ens litar på mig. Åh. För detta så var man i Hobbit och tre slag. Jag bara, ja, det är detta så. Hade ingen aning. Att hon inte bestämmer på mig. Åh nej, det är sju kvar. Nej, det är... Läs helt fel. Det är tio kvar. Och sju som kollar. Här är något. Hoppas ingen har varit här. Antar väl att dettas. Hon har varit här. Antar jag väl. Hon gick väl till Pete, tror jag. Ja, väl. Det är bara att leta. Jaha. Jag trodde att detta var typ något stort ställe. Hobbit Hole var inte ens med. Alva. Hobbit. Egentligen har typ teamet inte ens funnit. Här borde jag fiska lite fisk. Nej, röda kossan. Det är natt. Det är dag. Tack. Snälla. Åh, vad är fisken? Va? Det kommer ingen. Kom igen. Wee. Nåväl. Jag har ingen nöt att göra med den här järntocken. Järn. Okej, jag är verkligen sugen på att hitta kistor på mappet. Det kommer inte, när jag hittar en kista kommer den inte vara tom. Är det typ så? Jaha. Trevligt. Här går jag, helt ensam. Ja, men jag har i alla fall mat. Och ett fiskespö. Som inte hjälper något alls. Ja. Jag kan ju faktiskt få fiska av det. Oj. Åh nej, alltså det fastnade in med Fab, så då såg jag den åka precis ner. Men jag har faktiskt helt för mig att det ska finnas kistor i vatten. Bland typ sådana vatten. Åh, de finns verkligen inte. Väldigt många. Ja, det är nio. Har jag för... Nej, alltså detta vattnet. Detta vattnet är framför oss. Nu ska jag leta igen. Ta min ringbringe. Funkar det bra? Nix. Nej, det var inget namn. Vad dåligt det här går då. Inget djur från sistone. Det är asdåligt. Japp. Nej, inte sprinta. Det här vattnet. Här måste det finnas en kista. Leta blir lite jord och så.